Hej och välkommen till den här instruktionsvideon till hur man spelar Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! Är ett spel baserat på en manga om ett kortspel. Och det här kortspelet är baserat på tre olika kort. Man använder sig av monster, man använder sig av trollformler och man använder sig av fällor. Man kan se här att monsterna är mer bruna medan magitrollformlerna är mer gröna och fällorna är lila. Men vi kommer ha några andra sorters kort, variationer av dem senare. Man börjar spelet med 8000 livspoäng. Ibland kan man köra med 4000. Och hur vinner man då det här spelet? Man antingen får din motståndares livspoäng till noll, eller så får du din motståndare så att de inte kan dra kort från sin lek. Hur börjar man då spelet? Jo, man har då som sagt en vanlig lek bestående av cirka 40 kort. 40 till 60 kort som man sen i början av sin vända drar 5 kort. Sen har man vad man kallar en extra lek som består av 15 olika monster av olika slag. Då är det så att förutom de här lekarna så har man en grav där man lägger monster och kort som inte längre är spelet. Man har en fältzon där man har land eller fältkort. Det spelar ingen roll vad man säger dem. De brukar kalla det field spell cards. Man har då en... Man har också 5 olika trollformel och fällzoner som man bara kan ha 5 av totalt av på fältet. Och sen har man 5 olika monsterzoner. Sen brukar man också ha en extra monsterzon som är till för extra monster från din extra lek. Sen så, hur fungerar en runda då? Jo, det börjar så att du drar ett kort i början av din runda. Det kallas en dra-fas, där du drar ett kort alltså. Sen har du en vänta-fas som egentligen bara tillför vissa effekter som kan aktiveras då. Sen har vi en huvudfas. Vi har 2 huvudfaser, men den första huvudfasen är där man kan aktivera trollformler. Man kan förbereda sina fällor genom att lägga dem nervänt.
under huvudfasen kan man också, har man en åkallning kan man väl säga. Man kan åkalla ett monster som är nivå 1 till 4. Sen kan man offra de här 1 till 4 om antingen. Sen kan man också offra vilken nivå som helst annars för att få högre nivåer. Som sagt. Och de här nivåerna då krävs då att om man har en nivå 5 till 6 så krävs bara ett offer. Medans om man har 7 till 12 så krävs det bara två monster. Som säger det här har 7, då krävs det två monster att offras. Medans om man har det här monstret så krävs det bara ett offer. Sen har vi en stridsfas som jag förut nämnde. Stridsfasen är till för monster som attackerar. Vissa effekter kan då aktiveras också, men det är mest använt för att man har en monster som attackerar antingen direkt din motståndare eller om de har ett monster på fältet så måste du attackera dem först. Så att du kan inte attackera din motståndare om de har monster på fältet. Sen har vi din huvudfas 2 som kommer efter stridsfasen. Och då kan man göra allting som man kan göra under huvudfasen, fast om du redan har använt din åkallning. Som sagt, du kan ha en normal åkallning per vända. Men sen finns det vad vi kallar special åkallning som låter dig åkalla hur många som helst, men det är med effekter och kan behöva betala med vissa kort i vissa effekter för det. Sen efter huvudfasen så har vi en slutfas där du egentligen bara låter din motståndare börja sin vända. Vad har vi för kort då? Ska gå igenom dem lite enklare. Vi har då olika sorters monster. Vi har normalmonster. De har inga effekter. De har lite varierande poäng, men de har intressant text. Sen har vi effektmonster. De har effekter som kan aktiveras eller kan göra andra intressanta grejer. Sen finns det massa olika varianter på de här två. Som vi har ritualmonster, kända för att de är de första som var blå. De krävs ett speciellt trollformelkort för att få ut dem och offra monster från din hand eller fält för att vara lika med deras nivå. Vi har pendelkort som du sätter längst ut i din trollformel och fälzoner. Sen har du Sen en gång per vända kan du pendelåkalla, vilket egentligen är en form av specialåkallning som låter dig åkalla så många monster som möjligt från din hand som är mellan nivåerna som på de här siffrorna som finns här. Kom ihåg då att
Om jag har nu en nivå mellan 7 och 2 så kan jag bara pendel och kalla monster mellan 6 och 3. Så att man kan inte åkalla nivå 7 eller högre, eller 2 eller mindre. Kom ihåg att kolla det när ni spelar. Sen har vi monsterna i vår extra lek. Vi har de klassiska fusioner, eller fusions som man också säger. Det är olika. Man har material, olika monster som man sen kombinerar för att med polymerization för att få ett nytt monster. Vi har synkromonster som är krävs oftast ett speciellt typ av monster. Det är en tuner som jag kommer gå igenom senare. Ett monster och en tuner oftast. Vi har och då måste nivån vara exakt lika. Sen har vi Xyz, X, Y, Z, Xyz. Där krävs det oftast två monster av samma nivå. Och då har de en svarta stjärnor, vilket betyder att de är en rank istället för level. Och då går effekter som använder nivåer kan inte användas på dem. Sen har vi de nyaste, linkmonster, eller de länkade monsterna. De är också väldigt speciella, för de har inte heller nivåer, de har länkar. Men till skillnad från alla andra monster som kan ha nivåer eller rankar från 1 till 12, så kan de bara ha en länk från 1 till 8. Men det finns bara länkar från 1 till 6. Och det var för extra leksmonsterna. Nu går vi över till hur man läser alla korten. Vi har ett monster här. Och vi har monstrets namn. Vi har monstrets element eller attribut som kan vara jord, vind, vatten eller eld, mörker eller ljus. Kan också vara gudomligt, divine alltså. Sen har vi nivåer från 1 till 12 som står här som visas med stjärnor. Får räkna lite där. Sen har vi en bild som representerar estetiken. Sen har vi vad för sorts typ monster det är. Just den här är en bestkrigare. Eller odjurskrigare kan man också kalla det. Sen har man det mest viktiga tror jag. Attack och försvar. Kommer gå närmare lite det hur man använder dem i strid sen också senare. Sen kan det antingen vara så att det här är ett normalt monster, som sagt, som jag har sagt tidigare. Som inte har en effekt, men den har en schysst liten text som beskriver kortet. Sen har vi vad vi kallar effektmonster, som den här är en maskin till exempel. Och har då en till liten effekttext där som skriver vad den här gör. Den här kortet till exempel låter dig specialåkalla den från din hand.
Om du inte kontrollerar någon monster, men din motståndare kontrollerar en eller fler. Men vi hade ju då också trollformler. Vi har normala trollformler. Vi har kontinuerliga. Vi har snabba trollformler. Vi har utrustningstrollformler. Vi har fält eller landtrollformler. Och till sist ritualtrollformler som används för ritualmonsters. Normaltrollformler kan bara användas på din runda och försvinner när du har använt upp din effekt. Vi har kontinuerliga som stannar på fältet och brukar ha någon kontinuerlig effekt som händer. Så de försvinner inte om de inte är förstörda eller om kortet säger att de är förstörda. Sen har vi snabba trollformler. De kan aktiveras när som helst under din vända. Men du kan också, vad de gör dem snabba är att du kan vända dem upp och ner som fällor och aktivera dem under din motståndares vända. Men då kan du inte aktivera dem under din vända, så när de har lagt ner dem. Sen har vi utrustningskort som är som vapen eller utrustning. Eller kanske kläder till och med. Då krävs att du har ett monster som du sen kan liksom ge den utrustningen till. Till exempel det här kortet ger mitt monster 1000 attack. Vilket är en rätt stor boost i attack. Men vilket ger en extra stark. Sen har vi fältkort. Som sagt, de går i fältzonen. Och har oftast effekter som påverkar hela fältet och brädan. Både från din sida och din motståndares. Så var vaksam mot de här, för de kan också hjälpa din motståndare om du inte har tänkt så mycket. Som sagt, ritualtrollformler är till för ritualmonster. Du använder de här för att det är formler som tillhör ditt monster. Sen offrar du monster på fältet eller din hand som har mer eller lika med nivåer till ditt monster. Sen åker den ner till graven sen när den har använts. Sen, vi hade ju fällor också. Det finns tre former av fällor. Normala fällor. Kontinuerliga fällor. Och motståndsfällor. Eller också counterfällor. Alla de här behöver läggas nedvänt under din vända. För att sen kunna användas från din motståndares vända och framåt så länge de är nedvända. Som sagt, normala fällor, beroende på var alla de står, men de är de enklaste. När de aktiverats och använts så åker de till graven. Vi har kontinuerliga som sagt, de är samma som kontinuerliga trollformler. De stannar på fältet om de inte ser att de åker ner eller förstörs. Sen har vi motståndsfällor eller också counters. De används endast
mot någonting, som sagt. De är motstånd. De, det finns till exempel den här, negate attack. Väldigt enkel. Den stoppar en attack från din motståndare. Men också så avslutar den också din motståndares stridsfas. Så att den kan vara väldigt användbar. Monster kommer i vissa typer. Som sagt, jag brukar kategorisera dem i olika kategorier. Vi har de mänskliga, som är då krigare och magiker, kan man säga. De ser mest mänskliga ut, men estetiken kan också variera. Sen har vi djuren, som är, vi har då bestar. Sen har vi odjur, sådana odjurskrigare. Sen har vi bevingade bestar, som är då där. De är fåglar eller annat med vingar. Sen har vi insekter. Vi har då också reptiler, ödlor och sånt. Sen har vi sjöormar och fiskar. Sen har vi de elementen och pyro eller eld, som passar väldigt bra till eldelementet. Sen har vi aqua eller vatten. Sen har vi sten eller rock. Sen har vi thunder, vilket är blixt eller oska. Men i det här fallet så brukar det användas som blixt och elektricitet. Sen har vi de mer fantasilika monsterna, som är mera, ja, men det är dinosaurier. Vi har drakar, vi har fier, vi har demoner. Sen har vi worms, vilket egentligen är en form av drakar, fast de är lite mer magiska och kan ha lite olika former. Och de är inte då ormar eller maskar då. Och sen har vi zombies, de klassiska zombiesarna. Sen har vi lite mera andra, som är lite okategoriserade. Vi har maskiner, som sagt. Sen har vi cybers, vilket är egentligen en form av framtida maskiner och framtiden typ. Sen har vi plantor. Plantor, och sen har vi psykiska monster. De kan vara roliga att använda. Med psykisk kraft och sånt. Sen har vi två andra, som här gudomliga bestar, som används bara till det gudomliga. Tacka gudarna. Vi har tre gudliga kort i spelen. Sen har vi skaparguden, som är också en typ av gud. Eller gudomlighet. Subtyper av monster. Vi har andar, vilket återvänder till din hand i slutet av din vända. Vi har union monster, som fungerar som utrustningskort. De kan utrusta ett monster
en gång per vända, eller kan de åkallas själv som ett monster, men då under inte samma vända då. Sen har vi Gemini, eller tvillingkort, som är som när de först åkallas så är de normala monster, men sen kan man åkalla dem igen under din nästa vända, för det tar upp din normala åkallning en gång per vända, och då får den då en effekt när du har åkallat den en andra gång. Sen har vi flip monster som är som vanliga monsters, en av de första effektmonsterna som faktiskt fanns, är att de behöver vara, de kan vara bli normalt åkallade, men då får de inte sina effekter, utan du behöver lägga dem nedvänt i försvarsläge för att sen när antingen monster attackerar den eller att du själv flippar upp den under din vända som inte är den vändan du har lagt ner den i försvarsläge. Och då när de flippas upp så därav flip-effekt-monster så får de då sina effekter. Sen har vi tuners som används tillsammans med andra monster för att kombineras till synchromonsters som sen med exakt ta leveln mellan den totala leveln ska då motsvara nivån på synchromonstret. Men tuners är inte samma sak som tunes, som är speciella monster som kräver ett kontinuerlig trollformel, kallas Toon World, som de behöver för att vara på fältet. De kan också attackera direkt, men inte under vända de har åkallats. Sen har vi för fusion monsters krävs en typ av trollformel kallas polymerization, men kan också heta lite andra saker också, men huvudsaken är att den använder två eller fler monster från din hand eller fält, skickar dem till graven för att sen åkalla ett fusion eller fusionsmonster från din extra lek. Hur var det då med de här åkallningarna? Jo, man kan antingen åkalla ett monster per vända eller på din huvudvända eller huvudfas. Och då kan du antingen åkalla dem i attackläge eller i nedvänt försvarsläge. Och då kan du bara göra det med nivå 1 till 4 då, som är stjärnor. Sen för att åkalla en nivå 5 till 6, nivå 5 till 6, så krävs ett monster. Och du gör det så, du skickar den bara till graven för att sen åkalla den i attack eller nedvänt försvarsläge. Men det är också en form av normal åkallning att offra dem. Oftast kallas offeråkallning. Men sen vi har ju fler nivåer än 5 och 6. Då har vi 7-12 som krävs 2. Och vi då har
två monster. Då måste du offra båda två för att få ett större och starkare monster. Hur var det med stridspositionerna? Jo, det finns liksom till exempel attackläge, nedvänt försvarsläge och försvarsläge. Försvarsläge kan du bara få fram om du ändrar ett monsters stridsläge, som sagt, som du bara kan göra en gång per vända, per monster. Men du kan inte göra det samma vända där du har åkallat monster. Och då kan du också flippa ett monster till attackläge. Som sagt, du kan ändra försvar till attack, attack till försvar. Men du kan inte ändra från försvar eller attack till nedvänt försvar. För det kan du bara göra från handen eller med effekter. Så, hur fungerar en vända då? Jag som ska börja först drar fem kort. Jag behöver inte visa dem för min motståndare. Och då börjar jag med att åkalla mitt monster. Sen sätter jag mina fällor. Men det behöver inte min motståndare veta. Sen har vi ett snabbtrollformer som vi också kan sätta. Vi har våra trollform och fällzoner. Sen kan jag avsluta med vända. Jag kan inte göra någonting mer. Och eftersom min motståndare inte har fått en chans att spela än, så kan jag inte attackera eftersom det är min första vända. Sen då min motståndare får sina fem kort först. Och sen får han dra ett till kort för att det är hans första drafas. Kom ihåg att den som börjar spelet får inte dra ett kort under deras drafas. Vad kommer han göra då? Jo, han kommer att sätta sitt fällkort. Sen kommer han specialkalla sin monster. Sen kommer han normal och kalla. Sen kommer han aktivera sitt kontinuerliga kort som ger en boost under stridsfasen. Och sen har han sitt utrustningskort som han utrustar till sitt starkaste monster för att göra det ännu starkare. Och då går han in till sin stridsfas. Och då använder jag mig av mitt snabba trollformkort. Och då förstör jag hans utrustningskort. Så jag går till hans grav. Och då åker det kortet till min gravhög. Men sen attackerar han ändå. Och då använder jag en av mina fällor. Att jag stoppar hans attack. Och då kan inte han attackera mer. Och eftersom mitt kort också avslutar hans vända, så kan han inte attackera mitt andra monster också. För man kan attackera bara en gång med varje monster under din stridsfas. Men tänk om inte jag hade använt mitt kort till exempel. Och han hade attackerat. Då åker mitt monster till gravhögen. Men då skulle jag kunna använda mitt andra fällkort.
special och kalla tillbaka mitt monster till fältet. Och då skulle jag inte tagit lika mycket livspoäng. Men hur fungerar det då? Livspoäng? Jo, om jag har ett monster med mindre attack, så kommer mitt monster förstöras och jag kommer ta skada till mina livspoäng som är 8000 mellan skillnaden mellan de här monsterna, vilket då blir en summa av då 500 som jag tar. Och det är inte mycket, då går mina 8000 ner till 7500. Men vad händer om jag hade kontrollerat det starka monstret? Jo, det händer ju samma sak, fast nu förstör jag min motståndares monster och min motståndare får då skada till lika med skillnaden mellan monsternas attackpoäng, vilket då var 500 som det var förut. Men vad händer då om jag attackerar min motståndares monster i försvarsläge? Min motståndare tar då ingen skada om försvarspoängen är mindre än mitt monsters attackpoäng, så förstörs den. Men tänk om mitt monster hade högre försvarspoäng än mitt monster. Då, om vi låtsas att den här har högre, så förstörs den inte. Och mitt monster förstörs inte. Men jag tar skada från skillnaden mellan dem. Men vad händer om det är lika då? Om attackpoängen är lika så förstörs båda. Men eftersom det inte finns någon skillnad så får ingen spelare skada. Helt enkelt. Men vad händer om jag attackerar ett nedvänt försvarsläge? Då händer ungefär samma sak. Men då flippas den upp och aktiverar vissa flippeffekter, som ni kommer ihåg förut. Men annars så händer samma sak. Men sen, man kanske vill gå in till sin extra lek. Hur åkallar jag mina monster från min extra lek? Då behöver vi våra monster. Kom ihåg. Monster. Och sen först kör vi igen en genomgång på ritualmonsters. För att åkalla honom så aktiverar jag först min ritual trollformer. Sen skickar jag monster från min hand eller mitt fält med mer eller lika med level. Så den här har en nivå av 6. Då behöver jag monster med en total nivå av 6 eller mer. Då skickar jag mitt monster med nivå 7. Och då kan jag åkalla honom. Och då skickas det till gravhögen. Men vi har polymerization. Och då gör vi samma sak. Vi har den, drar den. Sen behöver vi kolla på materialen. Då behöver vi 2 monster med samma typ, men attribut, men olika typer. Har vi våra 2 maskiner och drakar. Kombinerar dem. Och då får då vårt fusion monster. Sen har vi synkro. Hur ska vi få fram den? Jo, vi behöver då en nivå som är 8. Då behöver vi en tuner
och en ett monster som inte är en tuner. Kan vara det står att man kan behöva en eller fler. Eftersom vårt monster då är nivå 8 så behöver vi monster som kombinerar nivå är 8. Då har vi 2 här, sen har vi 2 där och har en till så har vi 8 totalt. Så kan vi slänga alla till gravhögen för att få rå vårt synkromonster. Sen har vi vårt Xyz-monster. Och då krävs det bara monster med samma nivå. Det är lite speciellt för då lägger man korten ovanpå varandra. Och sen lägger man monster ovanpå dem. För Xyz-monster har en effekt som låter dig slänga de här materialen som de kallas till gravhögen för att aktivera vissa effekter. Men det är så enkelt. Bara monster med samma nivå som ranken eller som det står. Men sen har vi linkmonster eller länkade monster. Här krävs det 2 monster, vilket är behöver då 2 monster eftersom den är länk 3 så behövs antingen 3 monster eller ett länk 2 monster och ett annat monster. Men säg att vi har då 3 monster på fältet. Då kan vi slänga dem till gravhögen för att åkalla vårt länkade monster. Och det var en del grunder till hur man spelar Yu-Gi-Oh! Men det finns en hel del andra saker som tar tid att förklara. Och det kanske jag tar upp någon annan gång. Då får ni se det i kommentarerna. Sen finns det en massa andra saker att säga om det här spelet. Det är ett roligt spel. Krävs lite koncentration och intresse. Men det är ett väldigt kul spel som sagt. Om ni har några frågor, skriv dem i kommentarerna. Och likea, kommentera, subscribe. Och kanske ge mig tips om vad jag kan göra. Vilka videos jag kan göra härnäst. Ciao!